my job, I've got to make sure. I mitt jobb har jag ansvar för att kostymerna är perfekta, de rätta accessoarerna, det rätta utseendet. Det är också jag som sköter tvätten under filminspelningen, vilket är betydligt lättare sagt än gjort. Det svåraste är kragar och manschetter. Strålkastarna gör skådespelarna så varma att plaggen skulle räcka en hel dag, blir smutsiga på bara 2-3 timmar. Många gånger räcker tvättpulver inte till, då måste jag använda fläckborttagare. Men det har nya Rollerball från Ariel ändrat på. Nu får du det nya unika Rollerball-tvättsystemet med flytande Ariel Futur. Först pressar du in Ariel i fläckarna. Sen läggs resten av tvättmedlet i maskinen så att plaggen blir rena på djupet. Nu behöver jag inte oroa mig för om kläderna kommer att se bra ut igen. Det fungerar redan första gången. Det är så det ska vara. Ska det vara riktigt rent, ska det vara Ariel. Innan du färgar ditt hår, stopp och tänk. Tänk om du kunde skydda ditt hår när du färgar det. Det kan du nu. Excellence från L'Oréal är verkligen annorlunda. Eftersom det är en kräm droppar den inte. Och Excellence kräm skyddar dessutom ditt hår och täcker grått hår perfekt. Det jag tycker om är färgen. Den är rik och håller längre. Nya Excellence kräm. Gör din hårfärg allt det här. Nya Excellence kräm. Aktivt skyddande krämhårfärg från L'Oréal. Det är en kräm. Tänk på det. Borsta tänderna med Pepsodent tandkräm. Superflor, xylitol eller Supergel. Välj två för 19,90. Pepsodent för hela familjen. Och kattens favoritmat. Kitty Kat. Läckra, saftiga bitar som innehåller alla de näringsämnen en katt behöver. Hos din ICA-handlare. I Kenias högland odlar... Mum's parties always go wrong when she tries to find me Mr. Right. Att hitta en hudkräm som passar mogen hud kan vara ett problem. Men nu har 6 europeiska institut testat Oil of Olay Pro Vital dagkräm. Alla resultaten visar att Pro Vital tillför mogen hud optimal fuktighet. Oil of Olay Pro Vital, speciellt utvecklad för mogen hud. Hör du något? Va? Hör du något? Om man hör så får det gå till micken, och sen när man hör sig själv, och det är jävligt skönt. Är det det? Jag tror att skånen är det i örat. Kanske du säger det lite grann. Alltså man hör här vad du säger. Ja, på måndag. Karina Lidbom och Pontus Enhörning, hör ni om jag säger det? Ja, gäster i måndagsklubben. Man hör ju bara sin egen mick. Ja, men det kan ju vara skönt att slippa höra er för en gångs skull. Ja, hallå? Då kommer vi alla tre. Intressant det. Fem. Okej, här inne finns TV. Missa inte måndagsklubben på måndag klockan 10 här i Kanal 5.